Christiansen. Här är det, sen krabbar ut till Sparris, som jag tänker kalla Filip Sparndal Mantia för att förenkla. Oj, vad fint. Underbart mål. Mycket fint. Fin löpning av Filip. Bra inlägg. Och Krista sätter in där. Ja, det där var ju riktigt, riktigt fint faktiskt. Det var riktigt fint faktiskt. Ja, Sparris. Inte Joel Riddes. Och där och har vi igen. Kennedy. Underbart. Kennedy, den här gången sitter den. Ja, den här gången sitter den. Fint inlägg av Joel igen. Joel Riddes. Fin inspelning av Felge Pärkvist. Riddes går på skott. Och en tur från sista mål. Dagens mål för Christer Josef. Absolut, det är retur som gäller här också. Bara, ja. Så blir det oftast en målchans efter det. Riddes till Sjölund som är uppvaktad. Riddes fyller på. Ja, Riddes kommer fint igen. Här är Laxo. Kimmen går in fint. Där sitter den, 4-0. Fint gjort av Kimmen. Kimmen Alexson. Ja, det var verkligen. Det var solomål av honom.